Ja, det här är Fredde igen i en League of Legends-match. Nu kör vi en PvP-match istället. Så det kanske blir lite mera spännande. Idag spelar jag som Cassidy. Den teleporterande magiken. Ber mig här på mitt lag verkar ha en samurai, eller vad som kallar de, Xin Zhao. En robot, en vampyrjägare, typ. Vayne och general Darius, krigare. I motståndarlaget har vi en till Vayne. En Ashe, som vi såg i min bot-match tidigare. En apa, Wukong. Fiora, som är en svärdsduellist. Och Fizz, den lilla fiskiga... saken. Så vi får se hur det här går. Så vi har två stycken här som är rankade. En med guldram och en med silverram. Både gott i för sig. Men man vet aldrig hur det kommer att gå på förhand. Alla var verkar vara laddade, så vad väntar vi på nu? Där såg jag. Då ska vi se vad jag ska börja med. Jag ska börja med en sån här. För att det kommer att ha sån här väldigt tidigt som Cassidy. Då tar vi även en liten health potion och board som de inte kostar något. Och en Xin Zhao ska jungla, som det heter. Han kommer springa runt i djungelområdena och forma de monsterna och hjälpa till i lanes det behöver och anfalla, göra plötsliga anfaller på fiender, ganka som det heter. Jag tog sätta lite board här borta. Så. Ja, de går in i junglen där borta. Upp, där var Wukong. Dry Fizz också. Wards blir osynliga. Sådana wards blir osynliga efter någon sekund, så... ska gå och hjälpa Xin Zhao. Gör det. Jag måste gå in till lane. Får inte missa för mycket farm. Det var inte bra. Jag tog fyrt vägen. Nere. Nice help. Ja, det börjar bra där. Börjar den gnälla. Ser jag så i Fizz rätt så mobil som champ. Det kan vara lite störande. Men jag är Cassidy och jag är också väldigt mobil sen när jag når level 6 och får min ult.
använder min Q mot honom så får jag en liten sköld som bara är någon sekund. Och det är inte jättemycket i och för sig. Men... min W ökar på min auto-attack. Och dessutom gör att jag får tillbaka mana när jag använder den. Här är min E. Den är trevlig, men den måste laddas upp genom att jag själv eller andra i min närhet använder spells. Senare i spelet så kan jag använda den lite oftare, för då är det mycket mer spells som flyger. Puck. För de har ju en jungler på sin sida, så det är möjligt att han bara plötsligt poppar upp ur buskaget. Farming. Äsch, så det. Sätter lite ward där. Flashade. Make me sad. Ja, nu tar sig lite där. Bra jobbat topp. Uh-oh. Som sagt, det kom en liten bokong. Jag faktiskt skulle göra någonting snabbare där, men gjorde den inte. Well, whatever. Jag ska få min machine. Så gör att när jag attackerar, eller jag använder spel, så gör min nästa attack lite bonusskada. Och det stackar ganska bra med den här. Fast jag inte vet om man levlar den heller.
tur när junglern bara fokuserar på en egen lane. Så att man inte får så mycket hjälp från sin egen jungler. Å andra sidan så går bot åt helvete medan han gör det, så... Did warn you. Didn't listen. Bäst att gå ner med hjälperbot. Syncha verkar inte göra mycket alls. Kassa, den är lite speciell i sin ult. Det skiljer från andra, har den inte en lång cooldown. Den är väldigt stark ändå. Tycker inte att det känns som så mycket att bara kunna puffa en sån liten avstånd, men det finns tillbaka. Jag av. Men det är väldigt praktiskt. Puff! Här är det flash också. Screw you. Nackdelen med hans ult är att den dubblas i kostnader hela tiden. Men den resetas efter en stund. Uh-oh. That's not good. Oh, that's not good. Oh. Your ult there. Whatever. Lich Bane är som en kin, fast starkare. Så nu gör jag ganska så mycket skada på min W. 115 plus 65 plus 115. Så det blir... Det gör ont i alla fall, det känns. Hjälpa topp. Ser Fizz. Get him. Can you get him? Okay then. Ja, det får göra. Fiora? Är du okej? Kanske. Disconnected det där. Oh well. Sorry. Can't really help that. Ah, varför inte min... Där. Sen backar vi tillbaka, tror jag, för ont om en mana. Ah, jag blubbar för sig. Måste jag ha fått från när jag dödade Fiora tidigare, för hon hade en sån. Buffs för över när man dödar de som har den.
No, not that way. Blue buff gör att man får kortare cooldown-tid och man får tillbaka mana mycket fortare. Nu ser jag plus 12,7 får jag just nu. Mana regen. Ooh, good shot. That's a very good shot. But it's crank. That's what he does. He grabs people. Very nice. You too. Rick. En vill ska ta draken. Wait, upp. Det var någon. Va? Det är det zonen. Ni vill mig. Jag kommer. Oh. No. Oh, yes. Jag hade en där. Nej, jag kunde gå bättre. Och kontor draken. Well, that happened. Nu ska vi se om vi har lite mer abilities med lite bättre boots. Wukong är så jobbig. Dum apa. Puff. Bra jungler kan verkligen avgöra en match, och det ser vi inte minst med Wukong. Men, det är inte slut än. Min Ignite är uppe också. Xin Shao, you're gonna actually do anything? Än så länge håller jag Fizz ganska jämna steg, så 5 kills var. Fizz har lite mer assists i sig, men nu kommer jag färdigt lite mycket form. Jag ska försöka ta en så jävla ton. Fucking tower. Sen kör vi igen. Ow. Ah, ja. Men det är nödvändigt. Wee! Puff. Help. Help. Ja, det var inte så mycket jag kunde göra där.
Wukong och jag ser Fizz här sändare saker för Drake kommer upp sen snart. Pain. Ah, den här tower fortfarande uppe. Vad fan. Har vi tagit någon tower? Ja, vi har tagit topp har vi gjort. Nej. Så, då tar vi den i alla fall. Det känns lite läskigt här, för nu känns det som att det kommer att descenda på oss ganska snart. Det finns i mitten. Där är Vayne. Där är Wukong också. Stens. Vad gör vi? Följ Wukong. Sen kör. Vill han att jag ska ta den? Ska försöka att inte tappa bort den också. Darius håller på att få stryk i mitten. Japp. Vill vi verkligen göra det här? Gick inte så bra förra gången. Ja. Vill du göra något? Vill du göra något? Varför? Okej. Okay. När alten inte känner för att funka utan anledning. Yeah, I agree. Kill him. Oh, yes. Good job, Darius. Darius fick en red buff i alla fall, så det är bra. Doing Cassidy and things. I'm on my way. Ska vi se om vi kan ha hjälp i Fiora. Ola, trevligt. Doing Cassidy things. Oh, Wukong. Oh shit, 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 shit. Xin Chao. Oh god, why is it always me? Oh shit. Darius took that like a boss. It's Fizz. Ash.
De går tillsammans hela tiden, de två. Kan vi mörda Visit så går det bra. Thank you. Enough of that shit. Enkligen ta det här tornet nu, kanske? Nej, jag är ju vain också. Pushar dem bort också. Oh, nu kommer Wukong. I'm out. But Grank, are you sure? That doesn't seem like a very good idea. Oh, it's in Shadow Dogs. No, we can't help you, sorry. Oh, this is bad. This is very, very, very bad. Oof. Oh god. Woohoo! Okay, we survived that somehow. Good job, team. Yeah. Running away like pros. Where are the... Oh, that he's docking up there. 40 seconds. Warding, warding. Where are they? There they are. There's Fizz. Fizz. Så att inte dör mot draken, för det borde få ett. Så. Vi har två stycken drakar. Ra. Det kanske var lite enklare att ta torn. Vad ska jag köpa för någonting? Ja. Det får nog bli en Rod of Ages. Visst är ganska sent i spelet att skaffa en Rod of Ages. Det är en sån sak som blir så stark ju längre teamen har det, men den här matchen verkar inte vara över på ett litet tag än. Och nu är nästan kommit till Cap Fizz också. Så det är bra. Nu börjar vi fokusera Fizz. Hopp, där fick han en kill till. Och den senaste var det bara Blitzcrank, så... Bara, men... Bara om supporten dör istället för någon annan. Det brukar i regel vara värda mindre guld. Fizz försöker lura oss in där. We're not falling for it. Nice try, Fish. Well, that works. Rod of Ages. Plus Shugo health, mana, toast to ability power. And stack per minute.
Nu ska vi se, vad mer ska vi ta? Den sån ska nog vara bra, tror jag. Sonjas Hourglass. Lite defensivt. Things are going down. Oh, Fizz. Darius, are you gauging? Nope. Alla går dit ändå, okej. Vet inte var hon tog vägen. En ward där minst den här för tillfället. Och där är Fizz. Och resten. Oh, it's tense. Nope, it's Wukong. Oh dear. And Vayne. Nej, ohelige treenigheten. Ska vi ta dem här? Ska vi överrumpla dem? Splatt! Oj! Träffar oss tyvärr alla med ulten där, men vi fick honom åtminstone. Wukong är lite jobbig i att han kan lämna en klon bakom sig och bli osynlig. Oh, so close. Okej, vi faller tillbaka lite. Var är de? Var är de? Det här är läskigt. Jag tycker inte om det här. Där borta är de. De är bot, okej. Fizz och Vayne, det är de som gör mest skada. De är bot. Det är bra att veta. Buskring står och skrattar. Jag ser inte Fizz längre. Jag tycker inte om det. Nej, Fizz. Uh-oh. How did... Hela filmen blev avträffad av det. De kanske hade en ward där. Ja, yeah, vi borde inte ha en gangjet där. Går det för sin shot? Ah, come on. Ja, det går ju mig som går bäst för på det här laget. Och det är inte ett gott tecken. Var den bästa av den sämsta, väl inte så dåligt heller, antar jag. Hon förlorar i alla fall inte helt mitt fel. Du.
Ja, de antagligen och tar draken. Det är det väl. Den är okonglig i alla fall. Ja, vi har inte riktigt tid i köp. Don't chase. You really shouldn't chase. Oh god, you're dead. Okay, you're dead. That was dumb. Hand om mid. Oh, Wukong. Oh, Ash. Scatter! Where are we going? What's happening? Ash is coming. Winter is coming. Ash? You coming? No? Okay. Darius, are you sure that's so good? Urf. I'm gonna get the manatee som kommer upp där. Fizz is opt for a bit. Den ser vanligtvis inte ut så, men Fizz har en särskild skin. I andra fallet en haj, i det här fallet är det en Urf. What's happening? Oh god! Oh! Ew, that was all the things. I have no idea what just happened. You grab the clone! All of the wards. I think Blitzcrank is going crazy. Your turret has been Fjord har egentligen inte gjort så mycket. Jag har inte sett så mycket av henne. Det är mest varit Fizz, The Wukong och Vayne som gjort allting. För det att man glömmer bort henne. Och varför är jag här alldeles ensam? Ja, här kommer Vayne också. Okay. Man kanske, det kanske går att ta hand om Fiora. Sock mid. Uh oh. Encounter in the river. Oh, de har tagit Baron också, de jävlarna. Oh, that's not good. Oh, that's really not good. Oh, this is bad. Thank you.
Well, I got two of them. Can do no more, I'm afraid. And we're aced. I think this is over. Yeah, that's the game, I think. No win for us this time. But that's okay. I mean, in total. Ah, ja, bättre lycka nästa gång. Bästa av de sämsta fick jag vara i alla fall, så yay!